Okay, so we're gonna hear some words from Stig Olof in Swedish this time. So, bye. Först det här. Det här är inte själv det här. Ja, trevligt att få komma hit och prata lite grann. Jag arbetar som lärare på universitetet i Umeå. Då lektor i ekologi och undervisar då här i Kiruna ibland och även i Abisko en del. Tekit och jag har en kurs tillsammans där. När jag ska prata om då, titeln är den globala utmaningen, klarar vi de planetära gränserna? Det är lite roligt. Det tror jag då. Jo, då den här bilden det visar ju då att vi har... Nej, det fortsätter. Vi får ta ut den högtalare. Jag ska försöka prata högt bara. Det kanske funkar. Sänka lite där. Ställer lite mer här. Men ställ mig här. Då. Nu kanske. Ja. Nu hörs det. Ja. Det är ju så att man, den här bilden visar ju då förändringen av energiomsättningen globalt, människans energiomsättning. Och det var ju forskare som tog fram den här redan 1993 och man tänkte sig då en utveckling efter den här linjen. Den verkliga utvecklingen efter den här filen som jag har lagt till. Och skulle vi då tänka oss att vi löser den klimatfrågan genom att vi använder
solenergi, vindkraft och sånt som inte ger koldioxidutsläpp. Men att vi ändå fortsätter använda energi i en sån omfattning som vi gör idag, då är det stor risk att något annat tar slut istället. Så därför så är det inte frågan egentligen att det handlar om klimatproblematiken, utan det handlar om tillväxtproblematiken. Och eftersom man då, varför man inte kan lösa det här tekniskt, det handlar om att desto bättre med teknik man tar fram för att producera någonting, desto mer konsumerar man. Det kallas för Jevons paradox. Det här var beskrivet på 1800-talet av en engelsk ekonom som heter Stanley William Jevons. Så det enda sättet att klara den globala krisen, om det är så, det är att sänka tillväxten. Det finns ingen annan lösning. Det finns ingenting som heter grön tillväxt. Om vi har kretsloppsekonomi till exempel, så att vi har återanvända produkter, så kan det för en tid i och för sig minska flödet. Men om efterfrågan fortsätter att öka hela tiden, då måste kretsloppet öka också i oändliga. Så att den här frågan, och det är liksom, det är där som gränslinjen går. Medan många av dagens politiker som tror på nere tillväxt, och även vissa forskare som liksom är i den här vanföreställningen. Vi har ju en begränsad resurs, att säga. Då kan man ju ta en ständigt ökande konsumtion. Tekniken kan bara hänga med ett tag, och sen när man passerar det, och så behöver man mer resurser. Förstår man det, då förstår man vad hållbar utveckling handlar om. Sen är det då, hur långt ska vi dra tillväxten? Var liksom ska vi sätta målet och begränsningen och så? Och då är det då ett antal forskare som har tagit fram 9 sådana här gränser, planetära gränser pratar man om. Och Will Steffen, Johan Rockström och några fler. De har publicerat artiklar, dels 2009 och dels 2015 tror jag det var till det här. Och man har ju då, ni ser ju de här 9 gränserna, och det som då, ska vi säga, de här 4, det är de som har gått längst. Det vill säga att vi har utplåning av mycket biologisk mångfald, att man förändrar fosfor och kvävets cykler och de globala cyklerna, påverkan på landekosystemen och klimatförändringen till viss del. Det som sticker ut utanför den gröna linjen, det kan man säga att det har man passerat gränserna redan. Och det gäller att vi ska få en nedväxt istället för en tillväxt. Det vill säga att vi ska ha minskad konsumtion med minskande befolkning. Det är ju det som krävs för att kunna gå ner egentligen. Och jag tänkte då gå igenom några av de här och då också visa här på när det här har hänt. Om man tar de här 4 största överskridandena. Nästa var en annan scen där. Står i mitten till. Här. Där vi har den största överskridandet, det är biologisk mångfald, och det har ju skett sedan början på 1950-talet. Likadant de här övriga. Och de 2 faktorerna som har drivit på det är ju befolkningstillväxt och ekonomisk tillväxt per capita. Så ni ser sambanden är ganska klara. Om vi då ser till vad som då har orsakat förlust av biologisk mångfald. Det här är då att man har tagit ut från den globala rödlistan slumpvis 8688 hotade arter. Och då ser man att det är då överexploatering, jordbruk, och i överexploatering så ligger skogsbruk också. Medan då invasiva arter, urbana, alltså städer som breder ut sig, kommer ner över. Sen har vi det här med climate change. Det kommer långt ner på listan. Och det som orsakar
utdöende arter och förlust av biologisk mångfald. Det som är det största hotet mot jordens biologiska mångfald, det är jordbruk och skogsbruk. Det är inte klimatpåverkan just nu. Det kan bli det i framtiden, men det är jordbruk och skogsbruk. Och för Sveriges del så är det skogsbruket, men till viss del jordbruk. Så det överensstämmer med den globala bilden ungefär. Det som hotar att göra. Det är inte föroreningar och sånt på samma sätt. Det är viktigt att komma ihåg. Här kan man också ta in begreppet reversibla och irreversibla miljöskador. Man måste skilja på det här som naturen kan läka och det som naturen inte kan läka, även om vi minskar påverkan. Det kallar man för irreversibla miljöskador. Och utrotandet av arter är irreversibelt, det får man inte tillbaks. Medan om vi till exempel har föroreningar som inte har lett till artutrotning. Men att vi har en förorening, så kan man, om man minskar föroreningen, så kan ofta naturen återläka det. Och då måste man ju se till vilka faktorer det är som hotar utrotning. Ja, det är inte föroreningar utan det är jordbruk och skogsbruk. Och då är det som är risken för en irreversibel påverkan i första hand. Och sen har vi det här med då, det här som stack ut ganska mycket också, det är ju graden av påverkan på planetens landyta. Man brukar säga att man har signifikant påverkat ungefär 75% av landytan som är då någon typ av påverkan. Det som kraftigt påverkas, det är ju framförallt de produktiva områdena. Det vill säga Europa, Nordamerika, Asien, dess produktiva områden. Det här röda, det är ju då åkermark, städer, infrastruktur. Det är i princip helt omvandlat. Om vi flyger tvärs över Europa och tittar ut över flygplansfönstret en molnfri dag, det man ser nedanför, det är åkermark och städer. Det är inte det som var en gång, det vill säga skogar och våtmarker och så. Det är helt bort. Medan då områden som är grönfärgade här, det är ju då öknar, berg, Amazonas. Det är otillgängliga trakter som man inte har kunnat odla. Och där har man en mindre påverkan. Nu har ju östra delarna av Amazonas sedan 1998 förändrats en hel del också. Men i stort sett handlar det om det som man inte har kommit åt. Där finns det kvar lite vild natur, så att säga. Och den här bilden, den överensstämmer sig inte med det man kanske ser i skolböcker, att vi ska ha biom med lövskog över Europa eller i Nordamerika, utan det är faktiskt slut nu. Världen är full. Världen är full med människor. Världen är full med åkermark. Och det som också då kan vara av intresse, det är ju då volymerna. Nu har jag pratat om ytor, men om man tar vikt på olika delar av det biologiska livet på jorden. Så det här A, det är ju de totala vikterna då. Och här har vi då miljarder ton kol, så det är kolvikt. Och då ser ni att det mesta är gröna växter som är det levande på planeten. Sen kommer då bakterier, ärkebakterier, eller en annan sorts bakterier, och svampar. Det här lilla grå hörnet, det är vikten på alla djur i världen. Så alla fiskar, alla däggdjur och alltihop. Om man då förstorar den här till alla djur i världen, med den här högra bilden, så är det mesta då leddjur, det vill säga insekter och sånt som finns där. Och sen har vi då fisk, sen är det då mask i marken och sån här bläckfiskar i havet och så. Men tar man ut då vikten på världens däggdjur och fåglar,
Vilket jag har gjort här och gjort lite, ja, man har gjort en rastrering ungefär. Så ser man då att det här är människan och här har vi våra husdjur. Här har vi vilda fåglar och vilda däggdjur, wild mammals. Så att förstorar man och gör ett cirkeldiagram av det här som bara är däggdjur, alltså valar, älgar, elefanter och så vidare. Och ser då på vikten, så är alla vilda däggdjur och fåglar tillsammans vikt, det utgör ungefär 5% av vikten. Medan vikten på människa utgör ungefär 36% och vikten på våra tamdjur, grisar, kycklingar och så, ungefär 59%. Så att vi har omvandlat planeten för att överföra så biomassan från då att vara levande eller vilda djur och så till att vara antingen människa eller våra husdjur. Så ser det ut. Det finns alltså en klar koppling mellan den här figuren och den där figuren. Så det är den areella påverkan. Och så atmosfären har vi höjt då, som Keith sa, att temperaturen är ungefär den förindustriella tiden ungefär 1°C. Vi har påverkat 75% av planeten och ungefär 50% totalt omvandlat. Och vi har tagit bort biomassan på 95% liksom av vilda djur och överfört det till människa och husdjur i biomassa. Det är den graden av omvandling. Sen då, var finns då människans gräns i det här? Ja, ofta har det ju handlat om maten på bordet. Nu är det så att vi producerar stora mängder mat i världen. Så man säger det att om vi ska fördela det rättvist, det skulle vara bra med mat på bordet till alla de 7,7 miljarder människor det är. Men det är ju en hemskt orättvis fördelning. Men den här maten, den produceras på ett ohållbart sätt. Det är det som är problematiskt. Det vill säga att den produceras med att man förstör mer och mer jordar och att vi använder stora import av olja och konstgödsel, vilket är omöjligt i längden. Så därför har vi en hög matproduktion, men grunden för det är egentligen omöjligt på sikt. År 2000 fanns det ungefär 1,54 miljarder hektar åker och 3,47 miljarder hektar betesland. Man räknar då den här uppsatsen från 2001 och det är ju Tillman med flera. Räknar med att skulle tillväxten, alltså vi har en BNP-ökning på ungefär 3% per år globalt. Och BNP, det beror på två saker. Det beror på ökning av antal människor multiplicerat med den ökningen av ekonomiska aktiviteten per person. Så BNP är inte bara per capita utan en stor drivkraft bakom den totala 3% ökning per år i befolkningstillväxten. Det är slaget ut över alltihop. Och skulle vi då dra på med samma globala BNP-ökning som hittills, då räknar man på att vi skulle behöva ungefär 0,9 miljarder hektar åkermark till då, fram till år 2050. Den globala reserven enligt då FAO, då, FNs organ för jordbruk och så, den ligger på ungefär 1 miljard hektar. Och den ytan är ungefär drygt USAs yta som man räknar ska behövas. Nu utgår vi då från den kost vi har i världen, eller man hade i världen i snitt. Skulle fler bli vegetarianer så får vi en längre tid på oss. Alltså. Erosionen av jordar, den krymper i andra änden då. Så att vi har ungefär en tredjedel av jordens jordbruksmark räknar man bara eroderar bort. Men sedan pekar det här då på, bara några år tidigare så hade man jord upp eller pekfinget där. Men det som följer då av klimatförändringen är att man får dels mer torka men också mycket häftigare regn som spolar bort jordar. Så att
Det här med matförsörjningen, dess möjligheter kommer att minska med också klimatförändringen. Så vi har två kurvor som liksom bryter mot varandra. Den blå här, det är befolkningstillväxten från 1961. Och den orangea, det är då antalet per hektar per person från samma tid. Så att det krymper hela tiden den tillgängliga åkermarken. Och det hacket, det var ju att Sovjetunionen hade rapporterat fel till FN. Så efter 1989 murens fall, då fick man höja kurvan lite grann. För Sovjet täckte en ganska stor del av det. Det som behövs då för att vi också ska få maten på bordet, det är tillförsel av konstgödsel. Och ni minns att de planetära gränserna stack ut ganska ordentligt. Det var det som stack ut mest då. Så att vi har gjort en stor omvandling av både kvävet och fosforns globala kretslopp. Vi kunde ju då försörja oss på det här i fosforn då, på gödsel här fram till 50. Ja, det var ju, man kan säga att 1940-1950-talet, det var då det stora språnget kom. Och då övergick man från manure, alltså gödsel, från våra kor och så vidare, till att också måste använda mer och mer fosfor från gruvor. Men ni vet ju att gruvor har en tendens att ta slut förr eller senare. Och det handlar ju om malmer, det handlar om olja, det handlar om kol, men det handlar också om fosfor. Utan fosfor kan vi inte försörja världens människor. Och det knepiga är ju att vi ser inte var finns fosfor. Det är i Marocko och Västsahara, huvudsakliga reserven finns. Sen finns det lite grann här och var i övriga världen. Så man blir beroende mer och mer av den reserven då. För att det som är knepigt, det är ju att vi skulle ju genom att kunna var kretslopp och på gårdarna. Återvinna den där fosforn som vi nu släpper ut genom toaletten tillbaka till jorden. Det gjorde man ju förut om man hade utedass och man hade liksom ett kretslopp, lokalt kretslopp. Det var ett hållbart jordbruk. Men nu går det ju tyvärr rakt ut. Och den här försöken till återvinning, att man tar rötslam från reningsverk och så här, det har ju bojkottat sig i Sverige av Lantbrukarnas riksförbund, för det är för mycket förorening. Man vill inte riskera att bli ute på åken. Kanske skulle man kunna bränna rötslammet, kräver mycket energi och rena askan. Det får man försöka, det är enormt. Och det här är viktigt globalt naturligtvis. För det knepar ju att även om så att säga, det mesta går runt genom att man tar tillvara gödsel på gårdarna, så efter en tid så läcker det ut liksom, ur systemet. Och det innebär ju att sådana här städer måste ju så att säga då byggas om i tid. I tid handlar det om, innan fosfor tar slut. Så vi kan återföra den då till världens åkermarker från Tokyo, Seoul, New York, Paris och megastäderna. Eller italiska städerna. Och städerna ökar ju. Vi har ju en våldsam urbanisering. Jag tror att 5-6 år sedan som fler än 50% av världens människor kommer att bo i städer. Och det gör att det blir svårare och svårare att ha hållbara jordbruk eller ha en hållbar, så global jordbrukssituation. Det här var de megastäderna 1950. Vi hade några få. Megastäder, det är där det bor mer än 10 miljoner människor eller fler. Och så här såg det ut på 2015, då hade man ett 30-tal megastäder. Om man räknar på att inom 20 år så har man kanske bortåt 40 megastäder. Och de kommer att växa upp i Afrika en stor del, för det är även den stora befolkningstillväxten. Den har gått ner lite grann i Asien. Även om det totalt sett är befolkningstillväxten större i Asien fortfarande än i Afrika. Och hur ska vi då kunna försörja världens människor med mat om man flyttar in i städerna och tar bort kretsloppssystemet? Det här är en betydligt allvarligare fråga än en klimatförändring, skulle jag säga. Men som inte diskuteras. Det här är liksom den verkliga krisen.
Om vi då går till det som sticker ut också, men som man diskuterar mest om, det är ju något som Keith pratar om också, klimatförändringen, som ju forskarna håller på och studerar noga. Så hade man avgjort ett samband mellan då, den här Mauna Loa-kurvan från 1950-talet och det här småhacken, det är koldioxiden, och på vintern så eldar man ju mer och det är mindre löv på norra halvklotet och då får man en topp och sen är det då sommar och sommar så då får vi det här. Och sen har temperaturen följt med och vi har haft lite grann, vi hade ett hack här Pinatubo, ett stort vulkanutbrott som gjorde att det var aska i atmosfären som kylde planeten lite grann. Då planade det ut. Och sen har det fortsatt att öka. Så att det är ganska påtagligt ökning. Och om man då ser på, för ett år sedan så kom ju IPCC, alltså FNs klimatpanel, ut med en rapport om att vi, det här är en massa olika beräkningar då. Men snittberäkningen ligger på att det är blåa, att vi ska, att vi måste då ner med mot noll kanske inom 30-40 år i framtiden. Vi ska egentligen, för att klara 1,5-gradersmålet, så måste man halvera utsläppen till 2030 ungefär. Och 2030 är inte långt bort, det är 10 år bort. Vi ska halvera utsläppen. Vad skulle hända om vi inte halverar de globala utsläppen av växthusgaser i nätet? Ja, det är framförallt det att världens korallrev skulle slås ut. En stor del av den biologiska mångfalden i havet. Men skulle vi fortsätta med dagens utsläpp, då riskerar vi att komma in i sådana här tipping points, alltså självförstärkande mekanismer. Och Keith pratar ju om att om vi får mindre snö på norra halvklotet så ökar uppvärmningen som i sin tur smälter mer snö. Om vi får uppvärmning som släpper ut växthusgaser från myrarna så får vi mer uppvärmning. Om vi får mer bränder så får vi mer rök, mer uppvärmning och mer bränder. Och då räknar man på att kommer upp ovanför 2 grader, 2-3 grader, det är lite olika för olika tipping points. Då drar liksom klimatet iväg i en annan cykel. Då får vi inte greenhouse utan hothouse. Det är pleistocen klimatet ganska snabbt. Det vill säga att klimatfrågan måste handla om att vi ska undvika tipping points. Det är det som är det viktiga nu. För att annars är det utan återvändo. Och det kommer ganska snabbt nu. Och det betyder också att vi får börja se, jag kommer att prata mer om Sveriges möjligheter att bidra till det här. Men då måste vi se på ett annat sätt på skogen i världen än vad vi har gjort hittills. Hittills har vi räknat problemen som att det är utsläpp från olja, kol, gas, torv som fossila bränslen. Medan biobränslen, då tänker man sig att kolet tas upp för småningom. Men om vi bara har 30 år på oss. Så om vi avverkar kalaverkar gammal skog i Sverige så tar det 80 år innan den har uppstått igen. Tar vi tillbaka skogen. Därför måste vi räkna skog som växer relativt långsamt på norra halvklotet som ett fossilt bränsle. För det är för sent nu att börja tänka på att skogen ska kunna växa tillbaka. Och det här kommer ju att ställa till en del för svensk skogsindustri och sådär. Så är det. Men det är ett faktum. Vi måste undvika klimatförändringar. För att annars så fortsätter det på, alltså om vi sänker utsläppen så fördröjer vi bara processen. Till slut kommer man upp i tipping points. Utan vi måste ner mot norr. Vi måste ner alltså, direkt. Och hur gör vi det här? Ja, det är inte så att de här klimatförändringen, utslag av biologisk mångfald, uttag av åkermark och så, något som bara händer. Det är liksom effekter av någonting. Det är inte problemet. Problemet, det här är effekter, sen har vi en orsak.
Och det är först orsaken, man måste ju för att klara problemet måste man åtgärda orsakerna. Nu har ju liksom diskussionen mer varit kring det här att vi har klimatförändring och vi måste, forskarna pratar om det. Men vi måste se till vad är det som gör att vi får en global kris idag. Ja, det beror då på att den totala miljöpåverkan, om vi säger miljö, klimatuppvärmning eller utslagning av biologisk mångfald eller fosfor eller det beror på antalet människor gånger antal konsumerade varor och tjänster per människa gånger påverkan per konsumerade varor och tjänster. Och det betyder att ska vi klara det här, då måste vi samtidigt hålla med de här siffrorna. Det räcker inte att vi minskar utsläppen per vara eller tjänst genom ekoeffektivisering, det tekniska lösningar. Om det samtidigt äts upp av ökande befolkning och ökande konsumtion. Ni ser det, då tas den effekten ut. Och det är det som händer hela tiden. Så därför måste vi samtidigt, för att det här ska fungera, se till att tillväxten hålls nere. Då kan inte tekniken få en betydelse. Den får aldrig annars en effekt. Det är enkel och lik, men det här tas ju inte fram. Det diskuteras ytterst sällan. Vi måste hejda den livsförstörande tillväxten istället för nedväxt. Om vi då ser till ett exempel på det här. Jag var en som heter Göran Engman. Vi skrev en artikel i en nationell tidskrift som heter Ecological Economics för, ja, det är ju 10 år sedan. Och då hade vi mätt den här energianvändningen. Vi tog fram data då från 1960 till 2002 i USA och i Västeuropa, eller Europa. Och USA startade från en högre nivå. Men deras totala användning av energi, den har ju ökat kraftigare än i Europa. Samtidigt har de haft en större effektivisering, alltså energi per ekonomienhet. Så det här gapet, som man brukar kalla för rekyleffekten, den är större då i USA än i Europa. Och vi försökte ta fram en massa möjliga förklaringar till det här. Liksom hur man bodde och hur mycket kommunikationerna såg ut och så vidare. Men den faktor som faller ut som mest förklarar det skillnaden, det var att under perioden har vi haft en snabbare befolkningsökning i USA än i Västeuropa. Och det var både högre invandring och högre födelsetal på kvinnor. Så det är alltså P i den där IPET-ekvationen som hade relativt större betydelse än A, alltså konsumtion per person. Så att, om vi då ser på P1, så har vi haft en exponentiell tillväxt. Det var ju pesten på 1300-talet som gjorde ett hack i kurvan. Det är ungefär som man tänker sig att vi har jorden som ett provrör med alla naturresurser i. Och så sätter man ner E. coli bakterier. Då får man en sån där exponentiell tillväxt och sen kollapsar det. Så de har ju slut på näringslösningen. Och om vi då ser på, om vi drar med kurvan lite annorlunda då från 1950 och framåt, så har vi en projektion att vi kommer upp att snitt kanske 11-12 miljarder då om 100 år. Det finns lite länkar där man vill kolla mer detaljerat på hur det ser ut. Och vi befinner oss nu på ungefär 7,7 miljarder människor. Det ökar ganska stadigt med 80 miljoner per år, nästan ett Tyskland per år i världen. Tickar på alltså. Och det här går naturligtvis inte hur länge som helst. Vi har en begränsad planet, det är enkelt att förstå. Sen finns det andra då beräkningar. Och det här är en lite äldre beräkning från FNs organ för populationsstudier. Och de räknar på att om man som idag har ett snittvärde ungefär på 2,4 barn per kvinna i världen idag. I Sverige föds 1,85 barn per kvinna ungefär. Ska vi gå ner till 2,1 i snitt i världen idag, ja, då skulle vi plana ut då.
vi måste ha 2,1 för det föds lite fler pojkar än flickor biologiskt sett. Och det är bara flickor som kan få barn. Så därför måste vi ha 2,1 för att hålla jämnt. Om vi skulle vara ungefär som i Sverige, då skulle vi gå ner mot 2300 skulle vi vara ner på ungefär då 2-3 miljarder människor. Det är samma som det var ungefär 1950. I 1900-talet var vi ungefär 1 miljard. Så att om 300 år skulle vi kunna gå tillbaka då ungefär 60 år ungefär i befolkningsmängden. Om vi skulle vara samma som vi var. Då skulle vi ha en betydligt mer hållbar situation. Så att får vi ner befolkningsväxten, då går vi mot det här målet. Och vad är det som då ska kunna bidra till det? Utbildning. Om vi får då, idag så har vi då ganska få som är högutbildade. Om vi får fler som går in då i secondary school eller i gymnasienivå och så hamnar vi på 8,5 miljarder 2050. Om vi har som idag ungefär, då hamnar vi bort mot 10 miljarder 2050, räknar man på. Eftersom skolgång ger då möjlighet för kvinnor att ta maktposition. Det är särskilt flickors utbildning som är viktigt i familjen, och då får man familjeplanering till stånd. En annan viktig faktor är att man får en omfördelning av resurserna, köpkraften. Kommer man upp i ungefär 10-15 000 dollar per person och år, ja, då går ju då barnafödandet ner. Och man kan säga att det har samband med barnadödligheten. Det vill säga, om folk har tillräckligt, om vi har ett samhälle där man får sjukvård, och man har säkrat att man får barnen överlever, då skaffar man sig mer än ett eller två barn. Då går det ner. Så det är en fördelningsfråga. För det går inte att allihop har samma BNP som vi har och få ner befolkningsväxten i Sverige på det sättet. Det finns inte naturresurser, det finns inga chanser i vägen. Utan det måste ju omfördelas från rika till fattiga för att det ska få ner. Om vi då går till den här konsumtionen, A i ITAT-ekvationen, så är det ett solklart samband mellan då global miljöpåverkan, ekologiskt fotavtryck och GDP per person. Det här är medelvärden för olika länder. De flesta ligger ju här nere, så är det några påverk rika. Men inom länderna finns också en stor spridning. Det finns något man kallar för Gini-index som beskriver inkomstspridning inom länderna. Och vissa länder har enorma Gini-index som man skulle mäta upp på det här sättet, medan andra har mindre. Sverige är ganska jämn inkomstnivå. Så här ser jag då ungefär den så kallade Global Wealth Group, alltså inkomstpyramiden. Att ungefär då 0,7% av världens befolkning har ungefär 45% av pengarna i världen. Medan 3,5 miljarder, alltså 73%, får endast 2,4% av världens totala inkomst. Så vi lever i en fruktansvärt orättvis situation. Och det finns liksom ingen hejd i det hela, utan att förändra det här, att vi kan så att säga göra den här staten åtminstone lite grann rakare så här. Så man höjer här upp lite grann skär. Det är en förutsättning för att vi kommer till en hållbar situation. Det är själva fundamentet. Och det är det här som man sitter och diskuterar just nu då nere i Madrid. Det är hur vi ska göra det här med rättvist. Vem ska betala priset? Och här ser ni vem som egentligen ska betala priset. För att konsumtionen och utsläppen, det sker ju här i norr. Medan risken för klimatpåverkan, den ligger i söder. Och
Det är ju då de som är fattiga redan som kommer att utsätta sig mer torka och svårare förhållanden. Studier har gjorts då av effekter av själva uppvärmningen på jordbruk och produktion vi tar i Sahelområdet. Så kommer det att sänka skördarna. Men faktum är att befolkningstillväxten i de områden är så pass stor, den får en större relativ effekt på migrationen än vad upphettningen i sig har. Man säger att befolkningstillväxten slår ut skördarna fortare, tillgångarna fortare än vad upphettningen gör. Men det kommer att resultera i våldsamma flyktingströmmar och en ganska stor oreda. Idag diskuterar man om sin invandring. Det är nästan fräckt jämfört med vad som kommer att ske. Och därför så ska vi inte klaga på de här som står högre föräldrarna i Amazonas. Eftersom det är vi som konsumerar det. Lika lite som ska klaga på Kina. För det är ett u-land fortfarande. Och vår konsumtion, alla dessa paket som kommer via internethandel. Vi suger ut dem. Vi ska heller inte klaga på den som kör skogsmaskinerna här ute i skogen här i norr, entreprenörerna som sliter av en antrahund och skickar på våra papper. Det är vi som konsumerar papper. Det finns även ett u-landsproblem i Sverige. Och ändå, vi blir ändå inte lyckligare tydligen av det här heller, utan om man ser på USA då, lyckoindex, en sorts, så har ju inkomsten i köpkraft, om man räknar bort inflationen då, den ökar köpkraften, den ökar på det sättet medan man är ganska stabil. Så det finns alltså en potential, om man säger så, att det skulle kunna minska kanske den här kurvan, men fortfarande befinner oss den i någorlunda lyckonivå. Så pengarna är inte alltid i. Så jag kan tänka mig det är att vi skulle kunna utgå från när man pratar om rättvisa miljöutrymmen. Det är så att forskare vid Wuppertal-institutet i Tyskland har beräknat för ungefär 50 länder i världen, även Sverige, var våra nivåer rimligtvis bör ligga 2050 för att vi ska kunna uppnå en global hållbar situation. Och det handlar ju om 50-60% av nedskärningar av konsumtionen i Sverige och olika varor. Det är på ganska detaljerad nivå. Och i stort sett om man sammanfattar det hela globalt så skulle det betyda att nu rika får dra om ganska kraftigt, nu fattiga, både inom länder och mellan länder, ska alltså ha möjlighet att öka. Då har vi en mer global och hållbar situation. Och det här har man har också försökt att räkna på det här med rättvisa miljöutrymmen utifrån variabeln att man skulle, det här är Världsnaturfonden som man räknar på det här, att man skulle ha en konsumtion per person där det inte överskrider den planetära gränsen. Alltså att om alltihop slogs ut och vi konsumerar lika mycket, hur mycket skulle var och en få och vi samtidigt ska ha en hållbar utveckling? För ligger man på ett fotavtryck per person som är strax under 2 global hektar. Den har ju minskat kraftigt eftersom vi hade ju större utrymme i konsumtion 1960. Nu har vi ju tagit ut så stor del av planeten redan. Sen har ju FN ett index för välfärd, man säger materiell välfärd, som man kallar för Human Development Index, HDI. Och det går då från 0,2 till 1 och här är man superrik och allting är det. Och här är det superfattigt. Sen säger man då att FN har tänkt sig att ligger man på 0,8, då är det någorlunda bra. Och sen har Världsnaturfonden då satt in, det här är ju u-länderna, de är gröna och sen har de rika här punkterna. Och då var det ett land som platsade in, och det var Kuba. Där om alla konsumerades i världen som kubanerna så skulle vi klara en hållbar situation. Men då skulle man också klara en någorlunda situation, inte bara även materiell. Och det handlar om att de här tre variablerna som man har satt då till det Human Development Index, alltså förväntad medellivslängd, utbildningsnivå och
Man har också förvarnad dödlighet, utbildningsnivå och inkomstnivå. De har man slagit ihop till det här human development index. Och där ligger då Kuba inom den centret. Nu är det så att vi har ett annat politiskt system i Kuba. Och det finns en massa restriktioner för de rika och så vidare. Eller det har funnits här. Och det är ju så att man får liksom inte trycka ner andra på samma sätt och så vidare. Okej, okay. Då går jag in på vad Sverige skulle kunna göra för att klara klimatet. Och jag var inne på det lite grann tidigare. Det absolut viktigaste vi kan bidra med globalt, det är att minska skogsavverkningen. Vi har en... man kan säga att IPCC menar på att kanske bortåt en tredjedel av utsläppen skulle klaras om vi tog bort skogsavverkningen. Och det handlar om att vi har ju ett utsläpp då, ungefär, ja det är lite mer nu, ungefär 40 miljarder ton koldioxid, eller växthusgaser. Och haven tar ju upp 340 miljarder ton och släpper ut 330 miljarder ton. Så att haven tar ju upp, som Keith sa, ner 80-90% av värmen, men det tas också upp mycket i alger, alltså rent koldioxid. Sen då skogarna, terrestra system, de tar upp ungefär 450 miljarder ton och släpper ut ungefär 440 miljarder ton. Så att summa summarum så är det bara hälften, alltså 20 miljarder ton som hamnar i atmosfären. Ja, annars skulle växthuseffekten gått dubbelt så fort om vi inte haft skogarna och haven som tar upp det. Och det vi kan göra, ja vi kan inte göra så mycket på havet, men vi ska kunna ha kvar mer skog. Inte hugga ner skogen, då skulle upptaget öka, jag tänker. Då skulle vi få in mer koldioxid. Och det här, klockan tickar ju. Desto längre vi väntar, desto snabbare måste det här ske då, nedgången, om vi ska klara de här klimatmålet. Det här är siffror som jag och några andra forskare tog fram här för några månader sedan. Vi gick in på vad Sverige då kan göra för vad gäller skogen. Och vi använde oss av riksskogstaxeringens data. De inventerar skog och mäter träd och så vidare över hela Sverige. Och så räknar vi om oss tillväxt och utsläpp och så här. Från att det är skog som växer till att få koldioxid. Och då ser det ut så, de sa att vi har en tillväxt på ungefär 175 miljoner ton koldioxid per år som binds in i träd. Och vi har en avverkning totalt sett på ungefär 125 miljoner ton koldioxid per år. Det vill säga att den svenska skogen tillväxer mycket mer än vad vi avverkar, närmare 40 miljoner ton. Det är alltså en stor nettoinväxt i skogen. Och det här tycker ju då kan alltså Sverige rapportera till EU och FN att Sverige är ju en kolsänka för att vi har så stor index. Och det är ju sant. Men samtidigt är det så att om vi skulle sätta baslinjen för att inte avverka skog, så finns det förutom det här vi har en nettotillväxt, om vi inte avverkar, då skulle vi i princip då klara en enormt större index. Skogen, vi avverkar ungefär 1% yta per år av skogen. Och den ger då ett utsläpp på 125 miljoner ton. Det handlar om att vi har då av det här av skogsavverkningen så blir det ungefär 12 miljoner ton kvar då, i form av sågvirke. Man räknar på att av det som avverkas så kanske det blir kring 17% sågat virke, resten blir biobränsle och papper. Eftersom man hugger så små stammar. Tidigare har man grövre timmer, det var inte mer sågigt. Men nu hugger man så små stammar.
desto grövre det är, desto mer sågigt det får. Och det skulle man kunna bygga in i hus i Sverige och i Japan och annanstans. Då skulle det vara kvar länge. Alltså ungefär som i skogen kanske. Men nu hugger man kalhyggen. Och sen har vi en förlorad tillväxt. Det är ju så att om vi eldar fossila bränslen, då får man ju utsläpp av koldioxid. Men om vi eldar skog som inte hinner tas igen, då får vi utsläpp av koldioxid. Men vi får också en minskad tillväxt. Det blir två fel. Det blir inte bara utsläpp, utan det blir också en minskad tillväxt. Och den minskade tillväxten, om vi sätter de närmaste 10 kritiska åren fram tills vi ska klara 1,5-gradersmålet, så handlar det om ungefär 4,6 miljoner ton per år. Det är inte så stort, men lägger man gånger 10, då blir det 46 miljoner ton. Så att den här siffran, det är ju att man har lagt, att vi har lagt ihop det direkta utsläppet på 82 miljoner ton med 46 miljoner ton. Om man då jämför det direkta utsläppet från skogsbruket med alla andra utsläpp i Sverige, så är det ungefär 53 miljoner ton. Alltså trafiken, flyget, all annan industri, stålindustri, you name it. Tillsammans är det 53 miljoner ton. Men det här utsläppet är 82 miljoner ton. Varför hör man talas om det här? Det sägs ju aldrig. Man pratar om utsläpp från industrin, så säger man ju att stålindustrin och kolindustrin är så stor. Men man nämner inte att utsläppen från pappersfabrikerna är 33 miljoner ton. Det är dubbelt så mycket som för trafiken. Och när jag talar om det här, det är som vet det. Det vet ni. Och det är för att det rapporteras på. För det nollas i räkningen. Eftersom inväxten är större än avverkningen, så tar det naturligtvis upp det här. Man har inte reflekterat över systemgränsen. Man tar systemgränsen med att det är som business as usual, vi ska ha det skogsbruket. Men om vi sätter systemgränsen till att vi inte ska ha det skogsbruket, då ska man ju måste ta med 82 miljoner ton extra i Sveriges utsläpp. Och det handlar ju skyhögt över vad EU någonsin skulle tillåta. Jag tyckte det här var en viktig fråga, för här ligger potentialen. Vi ser vilken enorm potential, om vi bara ska upphöra med gallring ett tag. Vilken enorm potential. Och enligt Parisöverenskommelsen, man sätter ju inga fasta gränser, det är upp till varje land. Men man skriver att varje land ska göra efter sin förmåga så mycket som möjligt. Och Sverige pratar idag om att vi ska överföra, ja, man ska ha flygskatt och vi ska ha trafiken till järnväg. Det är mångmiljardinvesteringar jämfört med den lilla kostnaden ska vara med minska gallring. Man får ju också se på liksom kostnader. Om vi då ser på utsläppen här från olika industrier, så har vi då trävaruindustrin, och den är ju sågverken då. Ja, kemikalieindustrin, Bardern, stål, metallindustrin, alltså SSAB till exempel. Men sen har vi pappersindustrin. 74 terawatt använder de. Och det här är en femtedel av all Sveriges energianvändning. Den här, som sagt, den gröna stapeln, det är då svartlut, det som återvinns i papperstillverkningen. Det är en stor del av biobränslen som används i Sverige, så går rakt ut med skorstenar. Det här motsvarar 33 miljoner ton utsläpp, ungefär dubbla trafikutsläppet. Det man skulle kunna göra istället, och som görs i många länder, det är att man använder halm. Man skulle kunna transportera hårdpressad halm med stora fartyg till där ska vi ha billig och mer koldioxidfri, alltså vattenkraft och så, i en industri som man kan använda. Vi har ju en billig elindustri i Sverige. Vi ska ju ändå äta. Och om man då slår så, om man då inte djupplöjer, så får man ju kvar då stubben och rötterna. Man tar igen halmen och axeln. Då ska man kunna spara världens skogar på ett annat sätt. Det här i Indien, så till ungefär 40% av allt papper som tillverkas, det är från rishalm.
Om vi ser på tillgången av bara vetehalm så är det ungefär 650 miljoner ton. Vi konsumerar 400 miljoner ton papper. Och nu är pappret som är den stora miljöboven, både för klimatet och för den biologiska mångfalden, att vi hugger ut den biologiska skogen. Så är de här lösningarna, hur vi löser det internationellt, att vi får då styrelseordförande för SDA att sätta sig och diskutera med styrelseordförande för Domper Corporation i Kanada eller den för South Asian Pulp and Paper Group i Sydostasien. Om man startar en handel på det här viset så gör att skogarna kan få stå kvar. Nu pratar jag direkta lösningar på klimatfrågan på ett helt annat sätt. Det ska inte beröra, det ska inte beröra oss så mycket. Det kanske är bra om lite grann på pappret och så vidare, reklamen. Men det är viktigt att vi inte flyg så mycket. Men det är en liten knutta jämfört med den nytta det här. Sen är det då en annan fråga här, och det är då, nu kommer vi in på det typ pratar om också, att snön reflekterar. Men på samma sätt så reflekterar också lövskog ljus jämfört med mörk barrskog. Så att ser man på uppvärmningen över Europa sedan 1750 så är det mesta då utsläpp på grund av globala utsläpp av koldioxid 1,71 grader i snittuppvärmning över Europa. Men det är mycket större än när det gäller världen totalt sett. Och 0,12 grader kommer från skogseffekten. Men det mesta av skogsbrukets påverkan sedan 1750, det handlar om att man har ersatt lövträd med barrträd. Det är 0,08 grader. Man har faktiskt fått en temperaturhöjning på grund av återbeskogning. Det var mindre skog 1750 i Europa än vad idag. Det var mer åkermark. Men åkermarker reflekterar ljus. Om man planterar igen någon mörk granskog så får, trots att det blir mer upptag av koldioxid, så får den här mörkeffekten så att säga större effekt på uppvärmning än vad kolet, upptaget av kolet. Så därför så har alltså den här att man har gjort om världens, eller vad heter det, mycket av Sveriges och övriga Europas skogar till sådana här plantager. Det har ju inte bara att man har slagit till biologiska mångfalden, utan man har också haft en direkt klimatuppvärmning. Och det här, vad Sverige kan göra är då att till exempel gå in och justera i skogsvårdslagen och ålägg markägare efter avverkning på de marker där man kan få rödträd, brandskog och så det skogar med brandskog. Sen har vi markerna vid Sveriges söder Kiruna och söder på Leksifatall på den sanden. Så det kan man inte göra. Men man kan ju ha en tabell i slutet av skogsförslagen när man tar då liksom skogsindex vilka skogar man behöver ha. Det är ganska enkelt. Då kan Sverige också klimatsäkra skogen. För den här gröna motorn som suger i koldioxiden, den ska vi ha kvar också i framtiden. Vi ska liksom bromsa avverkningen av de skogar som finns. Men de kalhyggen och ungskog som vi har, den kan vi inte låta dö ut på grund av klimatförändringen. De ska ju finnas kvar. Och då kan vi inte heller göra på det här viset. Utan då måste vi försöka få tillbaka varandra om de skogliga. Det gamla skogsbruket. Med de här blandskogarna. För att annars går det liksom på det här viset att det är inte om de kommer att slås ut, utan Grävningällan slog ut mycket av tallplantagerna i början på 2000-talet, medan då bondeskogen några kilometer därifrån, den stod ju kvar. För det var ju, Grävningällan är som det svamp som sprids i massor i monokulturer. Och det hände då. Stormen Gudrun, ja, det var ju framförallt de här granplantagerna som rasade ut, medan då reservatskog och blandskogar stod ju kvar i stor utsträckning. Och det är klart det kommer en storm till också. Och om skogen ska växa upp till 50-60 år så blåser man ut. Det är förnedringen. Eller bränderna. Förra sommaren brann ju ganska bra. Och om man ser globalt sett så är det 24 gånger lägre risk för helt konsumerande bränder i lövskogen i ren brandskog. Ska vi lägga igen diken och skapa våtmarker, ja, då ska vi bromsa utsläppen av växthusgaser från torv, ungefär 6 miljoner ton koldioxidekvivalenter per år som släpps ut från dikade skogsmarker.
Vi ska också få de här våtmarkerna att göra att det blir mindre bränder. Det är bara att man pratar om klimatförändring utan hur ska vi göra det. Ungdomarna Greta, de där, de pratar om att det ska göras. Det jag försöker förklara nu, det är hur vi ska göra det. Alltså man kan se på att man har gjort det. Och det här är ju då, det handlar ju om skogsindustrin och markägare och så här, som måste komma överens om att nu ska vi göra något för klimatet och så gör man det. Sen har vi ju att man per person då också bör fundera över hur rika världen, hur många barn man ska ha. Alltså att man ska ha, det är framförallt det som ger en effekt. Jag nämnde ju redan tidigare att det här med skillnaden mellan USA och Västeuropa, det handlar om att man har högre barnafödande. Men det som sticker ut, om man räknar 2-3 generationer in i framtiden, det här är inte det direkta utsläppet, men man får fler och fler. Det är ju att man i rika länder så är ungefär 10%, alltså 10% av världsbefolkningen släpper ut över 50% av utsläppen. Och det betyder att har vi befolkningstillväxt i fattiga länder i Sydafrika eller i Afrika till exempel, så har det ju en ganska liten effekt på den globala konsumtionen och utsläppen. Men har vi befolkningstillväxt i USA och Sverige och rika länder, så får vi en våldsam effekt på utsläppen. Så, lite sammanfattningsvis. Det finns ingen tillväxt som är hållbar. Man pratar om grön tillväxt och så här. Att vi ska ha bättre sorter, vi ska ha effektivare jordbruk, effektivare skogsbruk för att föda den växande befolkningen. Det pratar man ju om mycket. Vi ska föda liksom, vi ska ha högre konsumtion, vi ska kunna få mer och mer av kakan. Det är ungefär som produktionsforskarna försöker fylla ett badkar i vatten. Och så rinner bara ut. Och beroende på att man har inte satt i kroppen. Alltså, man pratar från fel ände. Vi måste naturligtvis se till att hejda tillväxten. Annars är det ingen mening att försöka öka produktionen. Men så fort vi sätter i kroppen, då är det okej att vi har ett kretsloppssystem. Vi måste göra bägge sakerna. Vi behöver ha en hållbar ekologisk ekonomi istället för dagens kapitalistiska marknadsekonomi. Den bygger ju på ständig tillväxt och på en antagad en myt om att jorden ska vara ändlig. Så är det. Om vi har en global vätgasekonomi, den släpper inte ut någon som helst koldioxid. Så att det är, om den vätgasen framställs på en koldioxidfria energislag, så har vi något att ta vara på. Vi måste ha en utjämning av den globala köpkraften, nedväxt i vissa gränser. Synkront garanterar människors trygghet i vardagen ändå. Det är en förutsättning, annars blir bara oreda. Det är rättvisa det handlar om. Man måste skydda betydande delar, både för klimatet och för biologisk mångfald av ekosystemen. Och det är en felaktighet i det här FNs agenda, mål, agenda 2030. Det står i mål 8 att vi ska ha en ökad tillväxt. Det målet bör skrivas om, att vi ska ha en text om befolkningskontroll för hans vissa länder. Eftersom om det här mål 8 ska gälla, så spolierar ju alla de andra 16 mål. Det är ingen mening att diskutera det. Vi bör samordna ett globalt nätverk. Nu finns det nätverk för klimatdemonstrationer. Det finns de för miljöskydd. Det finns de som för ekonomisk rättvisa. Det finns de för rättvisa mellan män och kvinnor. Men vi har samma agenda egentligen. Och lösningen ligger att vi får ett totalt globalt nätverk där alla de här krafterna ställs på en sida mot tillväxtkraften. Då får man styrka desto mer man är. Så det här är den viktiga delen också, att man ska ha ett ökat tryck med globala nätverket.
internationell grupp med vetenskapsmän från olika vetenskapliga discipliner. Alltså inte bara naturvetenskap utan även från samhällsvetenskap, humaniora och så vidare. Och tillsammans med NGOs och politiker som har den här inställningen. För vi ska ju veta det att det är många av världens politiker som också är inne på det här. Då får man en större tryck. Det viktiga, jag har tre huvudbudskap, och det är att skilja på de kvalitativa miljöproblemen som kan lösas tekniskt och de kvantitativa som inte kan lösas tekniskt. Att man inte blandar ihop de där frågorna, det är jätteviktigt, för det görs då. Styr mot total nedväxt, men vi måste klara de planetära gränserna, men vi måste ha viss tillväxt för att göra. Bioenergi från skogsavverkning kan i vissa fall medföra större klimatpåverkan än fossila bränslen. Inför koldioxidbeskattningen på vissa biobränslen. Det är inte alla biobränslen. För det finns ju biobränslen som är liksom, man har en återtagningsperiod som är bara på några år. Om vi tar Salix till exempel, Salixodling. Medan gamla skogar som är träd, det är inget växer. Sen är det då, om vi tar åkerbiobränslen, så kan det vara så tråkigt att man sätter mycket mer olja än man får lite energi. Man får mer betalt för det på det viset. Och då måste man ju få bort direkt. Liksom. Det är liksom en väg räknar ner det röstbarn. Ja, det finns också de som jobbar med det här. Det här är då från Skördemarknaden, Stadsodlare, lite tråkigt. Tack så mycket. Sen tycker jag också att den här FNs åtgärder kring befolkningsbegränsning eller kontroll som man jobbar med i u-länderna, det är ju då information om preventivmedel och sådär. Då vänder man sig ofta till kvinnorna. För man räknar på att de ska ta ansvaret. Det är vi män som ska ta ansvaret i den här frågan också. Och se till att man inte får så många barn. Det är ju lika stort ansvar oavsett var som finns det här. Ja. Jag tänker att när du pratar om att få fler barn också, så är det lätt att tänka att det är bara mängden fler barn. Medan ett barn här i Sverige kanske konsumerar 10 gånger så mycket än en klar att föräldrarna till barnet eller barnet till sig som ett barn kanske på en annan plats i ett fattigare land. Ja. Visst är det också så? Jo, så är det. Och det är alltså, om vi tar det exemplet med utsläppen av växthusgaser, så räknar man ju på att 50% av utsläppen är 10% av världens befolkning. Om vi tar 70% av utsläppen är ungefär 20% av världens befolkning. Så att därför så får vi ju naturligtvis den effekten. Det är en multiplikatoreffekt, det är inte bara en addition. IPET-ekvationen, det är ju gånger liksom. Och då får man ju den effekten.
Ja, jag tänkte fråga lite om fördelning också. Att de fattiga länderna kan skaffa sig mycket många barn för att de överlever och de, det skulle bli jämnare fördelat så kanske de skulle inte ha så många barn. Ja, så är det så att man får ju barn också för att jobba i jordbruket och det har ju varit så här i Sverige förut. Så att kan man ha en ekonomi som klarar sig ändå så är det, det är också en utväg. Sen hör man också en del politiker och andra säga att här i Sverige så ska vi dra ner på befolkningsökningen så skulle man få så många gamla i förhållande till unga, så då ska ekonomin rasa. För därför måste man ha en befolkning, ha många unga som försörjer de gamla. Men de här unga nu, de kommer inom några decennier och blir gamla. Och då måste vi fortsätta befolkningsökningen. Så att det är inte logiskt liksom. Det är inte logiskt. Utan förr eller senare måste varje land ta stöd och vända på befolkningspyramiden. I Sverige börjar det vara ganska rakt. Men det här måste göras efter land efter land. Sverige är ganska högt om vi tar i Europa. Många östeuropeiska länder är ner på 1,3 och barn till 4. Men sen är det naturligtvis så att det är mänskliga rättigheter att få barn. Så att vi har ju, det står ju tror jag till och med FNs deklaration rättigheter. Men det man måste ställa sig frågan är varför ska vi ha många barn? Varför har vi fått då ökad befolkning i Sverige under de senaste decennierna? Ja, det har ju ganska... Det har varit en ganska hög skilsmässofrekvens, det vill säga att man skaffar sig ett kärleksbarn. Nu pratar jag liksom om saker som man tyckte är liksom in i människors innersta delar. Men den hållbara utvecklingen, det handlar om sånt här. Möjlighet att omdisponera så att vi får mer åldringsvård. Uttaget den sociala frågan, det är egentligen det det handlar om, inte den naturvetenskapliga, för det vet vi redan hur vi ska göra. Utan det är den sociala frågan, vi pratar om environmental sociology, alltså vad heter det? Miljösociologi. Det är ju ett viktigt område som man kan ta med kunskapen från, hur vi ska klara den hållbara utvecklingen. Ja. Det är så roligt att få en biologkompis från Umeå som du läste i kursen innan mig. Jag är biolog och för mig är ju allt det här liksom med befolkningsutveckling, allt det här är ganska klart. Men det finns en som jag tycker är en väsentlig fråga som har med sättet hur vi förhåller oss till de här kriserna idag. Va? Och det är ju också den information som går ut i form av ja, i princip nästan dagligen nu när vi pratar om klimatfrågorna. Det är ju till exempel begreppet klimattips har ni hört va? Och vad man gör då det är ju att man riktar sig på individen och som lösare utav det här. Vilket ju gör sig på ett sätt är sant. Men egentligen så vad du säger här tycker jag i alla fall, och speciellt i det sista du sa, den sista om vetenskapsmännen här, känner jag att du pratar om systemskifte. Och nu är du inte expert, eftersom du är biolog så är du inte expert på det här området, men har du någon reflektion över det här med skillnaden mellan de här två polerna där man riktar trycket på individen kontra det systemskifte som egentligen du pratar om nu? Jo, men det är ändå så att systemskiftet som behövs nu, det måste ju mer i detalj då beskrivas hur det ska göras. Och det handlar ju om forskare som ska samverka och med politiker och, ja, och så vidare. Men sen måste ju själva åtgärderna, det är ju var och en vad vi gör. Om vi tar exemplet. Det var lite kris förra gången, på 70-talet, då hade den här så kallade oljekrisen, vilket inte var en riktig oljekris, men det var ju att man skar ju ner, OPEC skar ju ner på oljeleveranserna. Och då var det ju samtidiga åtgärder. Alltså man hade ju ransoneringskort i princip. Man fick ju inte köpa mer bränsle än en viss del, det var ju en viktig del. Sen var det en kraftig informationskampanj, och jag tror att man hade också vissa böter för överskridande.
Så att om vi ska prata den reella frågan, så måste vi nog börja diskutera det här handfasta. Ungefär som att jag går nämligen dikerna, så kanske vi måste börja diskutera ransoneringskort, elektroniska sådana. Och nu har jag tankar fullt den här månaden. Det är ju det. Och då kom vi in i ett system där man måste utgå från att om man har pengar så kan man inte, alltså att det bara mängden pengar per person ska avgöra hur mycket man konsumerar. Det kan vi inte hålla längre. Det måste finnas en restriktion när det är på personlig nivå. Det får inte vara pengar som styr, utan det måste vara något annat. Nu pratar jag klart på. Doesn't speak Swedish, but talking English anyway. So thank you all for coming. It's been very valuable for us and for you too, hopefully. Tack så jättemycket. Ha det bra. Visst får man ta del av din PowerPoint och information och så. Ja. Och Keith också, den som var innan, det finns att ta del av. Och också var han att prata lite grann om de här slidesen då, som han har. Det finns alltså info till det som man kan läsa och förstå på egen hand också.